muller igång 560 hästar. Den här kan ta oss ända upp till himlen. Men för många går det rent åt helvete. Ikväll ska ut en förort i Stockholm, Fittja. En av många förorter med stor integrationsproblematik. Vi ska träffa en framgångsrik rappare, Nebil, även kallad N, som jag tror representerar många av grabbarna i orten. I alla fall om man ska tro på texterna i hans låtar. Nu ska han visa oss runt i sina områden. Så det är bara att hänga med. Förhoppningsvis ska vi träffa Nebil. N, som han heter. Den nya rapplegenden. Tjena bror, hur länge? Det är bra. Fittja söder om Stockholm, en kommundel i norra Botkyrka kommun. Fittja har tillsammans med sina systerområden Hallunda och Norsborg cirka 20 000 invånare. Idag bor det människor från många olika kulturer i området. Man hör många språk och i affärerna finns varor från hela världen. I Fittja är så många som nästan 90% invandrare. Per 100 000 invånare anmäldes närmare 18 000 brott. Det kan jämföras med hela Stockholms kommun som hade cirka 30 000. Poliser som åkt in i området har utsatts för stenkastning och myndigheterna betraktar Fittja som ett av 14 områden i Sverige med allvarlig samhällsproblematik. Läget? Vad händer? Soft alltså. Oj, oj, oj. Här luktar det gott alltså. Ja. Vad händer? Vad händer? Är det bra? Är det bra? Vad händer? Ortentugget. Ortentugget alltså. Det är vanliga tugget alltså. Vad händer? Vad är det? Det är lugnt. Det är lugnt. Tjena. Vad händer? Inget speciellt. Du är ute och glider lite. Krusar. Vad händer idag? Inget speciellt. Samma gamla vanliga. Gamla vanliga. Hittar ni något? Lite grann. Jävla. Vad har ni gjort idag då? Inget speciellt. Ingenting. Vad har du? Snurrat. Snurrat runt. Dokumentär eller? Jag fick den här galningen efter mig också. Är det så? Ja, det här är Pedro. Tjena Pedro. Här är Pedro. Vad händer mannen? Har fått en egen skugga nu eller? Ja, du har fått en riktig skugga. Så man vet aldrig vad som kommer hända. Ja. Med Pedro i gatten. Ja, exakt. Vad ska ni göra? Inte mycket, så här. Samma gamla vanliga. Ja. Snacka skit. Snacka skit. Ja. Vad tycker ni? Har det blivit bättre? Jag har sett domen. Har det blivit bättre? Vad händer liksom? Hur är utvecklingen sista tiden? Har det gått fart? Ja, det beror på hur man menar. Om du menar på paramässigt och sådär. Eller om du menar så här, samhällsmässigt. Samhällsmässigt. Vi tar både samhälle och para. Vad säger vi? Vad säger vi? Nej, det är skit, bättre blir det inte. Ni ser, det är fler tiggare, det är fler hemlösa. Ja. Ni, man behöver inte sitta på de kriminella. Alla kolla bara utanför varje fucking Konsum ni ser att det har blivit värre. Alla grejer. Alla säljer. Alla säljer? Färre demän, nu alla säljer. Är det sant? De här handskarna jag sett i bakfickan, vad beror det på? Där är spontant arbete. Om det dyker upp någonting spontant så är man förberedd. Direkt. Man måste vara snabb här. Annars hoppar någon annan in i din position och tar din kaka. Du försvarar i marknaden, bror. Du försvarar i marknaden. Ja, de här grabbarna här. Här vi har. Där vi har. Vi har en där han har. Ja, du ser. Skulle man åka in här själv som inte känner någon. Det skulle kännas lite så här halvt otrevligt. Eller obehagligt på något sätt, eller hur? Ni är täckta. Man ser inte hur det ser ut. Är det normen eller så? Är det standarden på... Det är vardag. Är det vardag? Ja. Men varför är det så? Det är inte för att skrämmas alltså. Utan det är bara så det har blivit. Man måste vara täckt. Man måste för... Det alla håller på med. Alla här gör någonting, förstår du. Man kan inte stå aina och förbi centrum dag in dag ut med kamera. Eller någon spanare som sitter och spanar och filmar. Så det är så det har blivit. Alla är svartklädda. Alla har halsdukar upp hit. Alla har handskar i bakfickan. Förut fanns det 55 no-go-zoner. Nu är det nerbakat till 14 och det här är en av de absolut högst på listan. Varför är det så liksom? Är det någon som... No go zone, jag tror det där är lite mer politiskt. För att få alla på sin sida, alla som lever ett vanligt liv, får dem på politikernas sida. Det finns ingen no go zone, mannen. Det är ju många svenskar som kommer hit ibland, köper weed, köper grejer, mannen, från söder, från stan. Ingen bryr sig. Ingen alla kan gå förbi och göra sitt, men de som inte har något här att göra, det är de som blir knullade. Ja, vad händer? Vad menar du med knullade? Vad händer liksom? Det är helt olika. Om det är barnen som tar tag i dem, de kanske blir misshandlade för några knivhugg. Om det är någon annan, wow. Och sen beror det på vad de har gjort. Man, alltså, ingen får stryk bara för att han går här. Men trampar man någon på tårna så kan det snabbt sluta med att någon tar fram en ny och sätter några kulor där. Man brukar prata. Det här är vårat Sverige, man. Det räcker. Ja. Oh shit! Wow! Plocka utsidan då, grabbar. Jävlar. Plocka utsidan. Shit, alltså det här är... Lägg undan dem innan Aina kommer. Wow! Ja, det här är på riktigt alltså. Har vi med det här i kameran eller?
Det här var lite demonstration från grabbarna. Åh, shit, alltså det ser det. Det här är, det kan hända vad som helst. Jag fick hylsan en studsa på min axel alltså. Shit, alltså snart kommer Aina här. Är det okej, Pedro? Jag vet inte. Fuck Aina. Får vi med någonting med myggan eller? Hon har skott vare. Får vi med de andra också eller någonting eller? Mm. Shit, alltså. Fick ni med? Det var minst tre skott flög alltså. Ja, två utsläpp. Locka hylsorna. Okej, det här är intressant alltså. Det här är jag har ju varit med om en del, men jag kan ändå känna en viss, man blir lite chockad och frustrerad då. Frågan är nu, kommer polisen ingripa? Det här blir ett experiment. Det här blir ett socialt experiment. Polisen reagerar exakt likadant som folk, de hade gjort i Danderyd. Folk börjar åka härifrån, folk börjar leta. Det är sant, vad kommer hända nu? Det får vi se. Folk tror att någon har blivit japt alltså. Ta in dem. Vad ska hända? Jag vet inte. Det är ingen idé att säga katt här alltså. Vi måste ju se vad som händer. Ja, låt det rulla. Vi låter det rulla. Hade det här... Exakt. Jag vet inte. Bara spontant känner jag så här. Hade det här varit i något annat område, Djursholm eller något, de hade nog varit här redan nu. Insatsstyrkan hade varit här. De kommer när de ska strippa oss och kolla på våra kukar. Är det så? Pedofiler. Men Nebel, du skriver ju dina texter om det här. Är det här vardagen liksom? Finns det ingen ljus i det här? Du ser, det är mörkt ute. Det är ganska mörkt här hela tiden. Det finns alltid ett ljus i slutet på tunneln. Men vi har aldrig hittat den tunneln. Exakt. Eller så är den för lång för att komma fram till andra sidan, så vi stannar i mörkret. Ni brukar prata, du sjunger faktiskt en av mina låtar om det här med att till synes har de inga pengar, men ändå åker de med en bil för en halv miljon. Hur ser du på det liksom? Men det är ju enstaka personer. Det är så? Ja. Så folk lyckas inte leva upp till den här myten med, om man åker till bilfirman några hundra meter bort, där det står bara bilar för miljonen uppåt. Det är ju drömmen. Alla har den drömmen och kunna köpa sin bil där ändå. Det är ju samma sak för alla som spelar fotboll. Exakt. Också. Ja. Alla som blir Zlatan. Nej. Men det är han som lockar. Det är många som dör kanske på vägen här. Zlatan kanske bryter benet, men här folk dör när de jagar drömmen här. Exakt. Är det inte lite så? Exakt. Eller blir inlåst på lång tid. Så är det. Är det det? Här ute där drömmarna kostar. Så är det. Men är det någon som, känner ni någon som har liksom, är det någon som blir advokat här ute eller känner ni någon som har blivit så här? Det finns någon som blir doktor här. Det finns talanger. Det finns talanger, eller hur? Det finns talanger. Men det är väldigt svårt också alltså. Det är inte lätt. Nej. Så nu är det Nebel här. Han har släppt en del grymma låtar som ni känner till eftersom ni är hans kompisar och många andra. Det är miljoner som lyssnar på hans musik. Den är ganska depressiv när vi pratar om orten. Det är mycket. Det är svarta miljonärer. Vad definierar en svart miljonär? Vad är svarta alla miljonärer? Alla är hungriga och alltså, svarta miljonärer. Alla som försöker göra sin miljon på gatans väg är svarta miljonärer. Ja. De som har lyckats, men alla är på väg till den drömmen. Vi kan se miljonärer i centrum. Vi kommer aldrig tro att killen är miljonär. Han går ut med Adidas byxor och pippar det. Är vi med? Peter ska röka en cig bara. Det är ganska rått här ute, är det inte det? Eller känner ni värmen här ute? Eller är det varmt eller är det kallt? Vad är liksom... Det är varmt bland varandra. Ja. När det är hungrig går vi hungriga tillsammans. Och när det är fest, festar vi tillsammans. Vad säger... Det här är... Nu är folk tillbaka här. Vad säger ni om den här massflykt invandringen? Vad säger ni om alla flyktingar? Har det kommit mer flyktingar här? Eller hur? Ja, det är rätt mycket alltså. Men många, till och med invandrare som är flyktingar själva, plötsligt börjar höra folk som bara nej, vad fan, släpp inte in dem. Om någon hade varit så där för 20-30 år sedan hade det inte deras föräldrar kommit in. Inte exakt. Våra föräldrar heller. Exakt. Förstår du? Så vem är du att döma? Skit i, jag är villig att få ett... Jag jobbar ju inte, men du säger att få ett sämre jobb. Ja. Att det blir svårare att konkurrera om ett jobb. Ja. Men du är ju rädda livet på en människa, förstår du? Ja. Och sen är ju det här är folk som har stöttat politiker som har gått ner och förstört de länderna. Ja.
Det minsta ni kan göra är att ta emot flyktingar. Exakt. När Bofors går och säljer vapen till halva världen och de har våldtagit halva Mellanöstern med sina vapen. Men tycker folk det? Tycker folk här, de flesta, tycker de så här, det här är bra, vi ska hjälpa alla. Hur är liksom, alltså, hur är inställningen? Det är vissa bryr sig inte, vissa tycker att ja, de borde få hjälp, men många är upptagna i sin egen värld här också. Det är så. De har inte tid att tänka på flyktingar. Nej, men jag tänker så här, har man det svårt själv, man liksom kämpar, familjen kanske har det i paraknas, det är massa. Blir man mer varmhjärtad eller blir man mer kall liksom? När det gäller vad då? Nej, men alltså hjälpande handen till andra. Folk pratar om man ska hjälpa. De har konstiga galer och allting. Man blir varm. Det finns ju fördelar och nackdelar med alla liv. Exakt. Om du är rik och har typ en bra ekonomi och inte behöver tänka på ekonomin. Då är det något du inte behöver tänka på hela ditt liv. Då kan du koncentrera dig på dina barn, din framtid och allt. Men du kanske lägger så mycket tid på ditt företag eller vad det är, att du missar vissa saker. Just det. Men någon som inte kanske som har det, inte jobbar så mycket, som han har andra fördelar. Han spenderar mycket tid med sina barn, han har bättre kontakt med dem. Men de har inte lika bra ekonomiskt. Exakt. Så det finns fördelar och nackdelar med allting. Ja. Jag tror vi har det bra, man uppsätter saker mer. Exakt. Man hjälper varandra mer. Ja, exakt. Det är mer, jag kan tänka mig att det är så, eller hur? Det är mer sådana saker som visas i hos folk. Ja, men det är bra. Det är bra. Det är oftast det som kan hända när människor har det hårt. Mm. Det är det som man binder varandra. De blir mer empatiska, de blir mer medmänskliga. Exakt. Sen kan man ju se oss som iskalla människor som går in och sätter en nya i huvudet på någon i en guldbutik. Men det är så det är ibland. Ja. Vi vill också äta. Så är det ju. Vi vill också resa på semester och ha guldklockor eller kedjor. Det är mycket koder här ute, eller? Ja. När det är någon som... Gatans koder kallas det. Ja, när det är folk som inte borde vara här eller sådär. Exakt. Ja. Man måste. Det finns öron överallt. Jag vet inte. Man känner en viss värme, man känner ändå en viss kyla här ute. Jag kan bara konstatera att det har gått mer än 5 minuter sen det var skottlossning här. I stort sett mitt i centrum. Ja, exakt. Vart som helst annars hade ju polisen varit här för länge sedan. Ja. Men här dyker ingen upp. Jag är chockad, på riktigt, från hjärtat. Om du blivit träffat nu så hade det tagit kanske 30-40 minuter. Det kan ligga 2 personer döda här. Ja, alltså lätt. Nu kan ju det kan jag skulle tro att jag hade hört det här om jag var 50 meter bort, att här låg det någon död. Jag har sett 3 personer titta ut genom en dörr här. Det är inte, ingen har reagerat alltså. Det är lite skrämmande. Mm. Är det vardag eller? Vad är gilla självsanering. Det är så. Är det för att det är en del av vardagen eller vad är det för någonting? Är det så... Men det är ganska ofta. Skulle bli skottlossning på Södermalm, då sticker vi ett 300 pers ut näsan samma sekund. Ja. Här händer ingenting. Det är som en skärm. Vad gör ni? Okej, nu står ni här ute och tar lite... Nu kommer säkert någon. Nej, det är... Det är flyktbilen. Det är flyktbilen. Ja, det är så. Konstigt. Man kan tycka att det borde komma spanare. Den 14, den värst drabbade, de pratar om no-go-zonen. Här ska det... Stationerade. Det borde ju sitta en spanare i varenda buske, men det sitter i det. Vad gör de för någonting också? De är upptagna. De vill hellre lösa brottet efter att brottet har begåtts, eller vad är det? De är upptagna med att skydda varandras arslen och sina chefer. Ja. Och stackaren Göran. Kapten Klemin. Ja. Vilken snubbe. Man är en fucking polischef. Vad gör ni ikväll? Det är typ 20 pers här. Vad händer? Vad händer ikväll liksom? Vad gör ni? Vad är det som... Ingenting. Är det spelbutiken eller det? Ingenting. Vad händer här liksom? Vad gör man? Vad gör man? Vi väntar till 12. Vad händer 12 då? En ny dag. Wow. Vi går hem och sover. Vakna om nytt. Samma gamla vanliga. Varje dag är fredag. Ja. Livet är en fest. 12. Då är det en ny dag. Orden etsar sig fast när jag lämnar grabbarna i orten. Hoppet verkar i alla fall leva bland utanförskapet. De tänker på en ny dag. Vi har pratat om no-go-zoner. Det är skitsnack enligt grabbarna. Men enligt polisen är det ställen där samhällsapparaten inte längre fungerar. Där ambulanser behöver poliseskort. Vi har pratat om svarta miljonärer. Killar i Adidas-byxor som tjänat miljoner på brott.
Ingen skulle tro det om vi såg dem. Om misstroendet till samhället. Om hjälpen till varandra. Vi pratar om att sätta 9 i ansiktet. Alltså en pistol. Någon sköt också. Pedro blev pistolhotad. Någon kunde ha dött. Men ingen polis dök upp under tiden vi var där. Vi ska snart lämna grabbarna. Grabbarna som skrattar när man talar om att bli läkare. Grabbarna som ständigt går med handskar i fickorna om det skulle dyka upp något spontant arbete, som de säger. Grabbarna som inte drar sig för att skjuta skarpt mitt bland andra människor, mitt i ett centrum. Grabbarna som ingen verkar bry sig om, inte ens de själva. Grabbarna som visar lika mycket värme som kyla. Jag kan inte sluta tänka när jag lämnar orten för storstadens lugn. Vad grabbarna kommer att göra om 10 år. Och vilka som fortfarande kommer leva. En sak är dock klar. Detta är Sverige 2015.